Patrick Galbraith. Gift, sambo eller singel? Någonstans däremellan. Ålder? 28. Nummer på tröjan? 31. Position i laget? Målvakt. Moderklubb? Vojens IK. Bästa egenskap som hockeyspelare? Stoppa pucken. Bästa egenskap som person? Glad. Vem blir årets utropstecken i laget? Jag får ta in mina backar så det blir Tom Linder. Vem vinner poängligan i laget? Jimmy Andersson. Vem bestämmer hemma hos dig? Vad gör du en ledig dag? Så lite som möjligt. Vad gör dig riktigt, riktigt glad? Bra mat, en god film. Varför ska man kolla på KK till hösten? Det är rolig hockey, fart och fläck. Om du fick bestämma för en dag, vilket beslut skulle du ta då? Jag skulle nog lägga ner Systembolaget. På vilken plats slutar KK när serien är slut? I toppen. Vad gör du 5 september? Ja, då är jag på kryssningen på väg till Polen. Hur slutar premiärmatchen mot Antuna? Vinst. Hälsning till fansen. Ja, vi gör det här tillsammans.